Okej, vi ska... Okej, let's go, Lesbo. Ja, men vi ska ju bli... Precis, nu har jag sett rubriken och du ska väl... Hon ska hålla på att hämta kaffe och grejer nu. Jag måste ha kaffe faktiskt. Vi måste göra allting samtidigt. Vi har varit sjuka hela veckan, det är jättejobbigt. Ja, det var... Oj, just det. Så alltså, vi var en dag på öppna förskolan. Sol har ju inte varit där ännu. Vi var en dag... En dag. Helt knockade hela bussen. Sen bara har vi legat liksom. Men hon satt också här bara... Men vi har inte legat. Nej. Det händer inte. Nej men såhär, det är såhär, vet du vad, det som vi ska berätta nu, det är, för oss är ju inte det ett smack dramatiskt, men snälla, du kan väl komma, ska vi köra det här nu? Jag vill inte vara med på det här. Okej, men jag har bara lite myror och rumpa, jag ska bara hämta kaffe bara. Mm-hmm. Och det är klart nu, men inte nu, men nu, men nu. Så jag tar det fast inte helt bara. Okej, ja, nej men snacka om att dra ut på någonting. Så, det är inte det vi försöker göra här nu. Vi håller på att dra ut på någonting. Jag kan börja lite grann då. Det, för att bara liksom så här, ja, vi har gjort slut eller så här, vi har väl aldrig varit tillsammans riktigt på det sättet som man skulle kunna tro. Alltså, eller så här, ska vi ta det från början? Vi har inte förberett så mycket kring hur vi ska berätta det här. Nej, men alltså så här, vi träffades ju då, det är ju snart 2 år sedan, februari 2 år sedan. Mm. Och det var ju tomteblås, alltså det bara poff. Och sen lika snabbt. Alltså det synkade så bra när vi träffades. Det är också därför vi kunde bo i snälla, vi bodde i en bil, 6 kvadratmeter från första dagen. Ja. Vi har filmat hela vår relation. Men, fast då gick vi ändå igång på varandra på det sättet. För att jag, så här, sexuellt. Sexuellt alltså. Om ni undrar på sexuellt. Fast liksom, jag tror att det som hände mellan dig och mig, det är att vi funkar så jävla bra med våra hjärnor och med våra liksom, grejer som vi hittar på. Vi hittar ju alltid på grejer och liksom, jag har väldigt roligt tillsammans. Vi är också väldigt fula tillsammans, alltså gör väldigt fula ja. Grejer. Alltså när man är, ni vet, man gör sig så ful som man bara kan. Ja. Kanske det som tog död på det. Skitsamma. Jaha, du gjort det aktivt. Nej men alltså så här, precis, vi har haft så kul ihop och du har ju en teori, det är den du är på väg till, att vi är för lika. Ja, men vi är så lika och jag tror att vi blev nog förälskade i varandras spegelbild. Men jag kommer på nu, tänk om det är så, det kanske så det var. För att det här liksom... Men så lika är inte vi. Nej men inte så lika är vi ju inte, kanske inte på det sättet. Det är nog bara att vi är liksom väldigt kul ihop och att vi egentligen dras till samma typ av tjejer kanske. Ja, så är det. Som inte är... Alltså som inte är som samma oss. Typ som alltså, drar till ja. Samma tjej. Exakt. Det kanske är så. Ja, så är det. Jag har inte riktigt tagit reda på min relationstyp. Nej. Och det ska jag göra nu. Ja. Eftersom Linda är faktiskt min första relation. Mm. Men okej, okay, nu har vi hållit okay. Bra steg för mig. Ja, jag vet inte vad jag vill säga. Nej, men så att jag tror att det som har hänt är att vi har liksom, nu har vi liksom skapat grejer tillsammans. Vi gör liksom dokumentärer tillsammans. Vi har jobbat tillsammans, vi har bolag tillsammans. Ja, och vi bor ihop och vi liksom och är familj. Vi är allt det, men vi... Eller Helt fel. Vi gör liksom den är platonisk. Och så. Den är platonisk. Den har också varit det ganska länge. Mm. Vilket vi inte har sagt. För att vi har känt att så här, det är ingen annans business. Men ursäkta, vi har ingen upplysningsplikt att säga det. Nej, precis. Men nu, varför väljer vi att berätta det nu då? Jo, därför att vi framåt nu. Framförallt du håller på att fippla med Tinder-appen och ska ut igen. Och det tycker jag ju bara är roligt och kan hjälpa dig med det. Och det skulle vi kunna liksom också berätta om, den här resan med att träffa ny partner och så. Kanske, jag vet inte. Den tjejen som vi träffar kanske inte är den tjejen. Alltså vi ska inte träffa en tjej, vi ska träffa varsin. Det hade varit helt okej om vi hade velat leva så. Ja. Men, ja, det är också helt okej. Men ja, vi kommer inte leva så. Nej, vi ska inte leva så. Vi har alltså ingen öppen relation. Nej, det har ingen öppen alltså, relation. Vi är en familj, vi vill gärna fortsätta leva ihop. Men ja. Vi förstår ju också... Så här är det, vi är inte helt naiva, vi förstår, vi lever i det här samhället som är väldigt uppdelat, alltså som är väldigt så här tvåsamhetsnorm. Mm. Och vi då lever ändå inom ett queer community, mest, eller ja, till stor del. Och där är det ju öppet med andra familjekonstellationer, men det är inte säkert att de man träffar kommer vara fine med det. Kanske inte ens vi heller, jag tror att jag är supermonogam, men det återstår att se. Så här vill vi leva nu. Vi hoppas att i framtiden har ett skönt kollektiv med alla våra respektive tomten och vart alla barnen. Ja. Det kanske inte alls går, vi kanske inte ens är intresserade av det.
skitsamma, nu lever vi så här. Ja, men nu lever vi så här och vi vill liksom, eller nu, vi har ju levt så här. Sen vi träffades har vi typ levt så här och det fortsätter vi att göra helt enkelt. Det är bara det att vi inte har, vi har liksom inte börjat, jag har inte varit redo att dejta och det har ju inte du heller varit. Nej, jag vet inte om jag är det heller riktigt, men jag är lite nyfiken på det nu. Ja. Det är fortfarande mycket med Solveig, ska jag dra med henne på varje dejt liksom? Nej, jag kan ju ha en dag. Jo, men det är ändå samma, man måste ju riva av plåstret någon gång. Hon ammar ju, alltså så här, och skitsamma. Ja. Det är massa grejer med det. Det är också Solveig. Alltså vi vill ju ha, liksom, vi vill ju fostra Solveig tillsammans. Ja. Jag har ju inte adopterat henne och kommer inte göra det heller. Utan jag är liksom Linda i hennes värld. Och jag, det är jag så otroligt tacksam för. Du är hennes Linda. Ja. Och Linda är Solveigs Linda. Ja. Och Solveig älskar Linda, som blir... Det är ju så fint. Och jag henne. Och jag är så tacksam för att hon har dig. Mm. Och det vill ju jag alltid att hon ska ha. Och jag är så tacksam för att jag har er. Ja. Det, nej men, så, alltså, vi vill ju fortsätta den liksom, den kärleken vill vi fortsätta att ta hand om. Ja, men tänk också så här, det bästa med det här är att vi kommer ju aldrig göra slut. Vi kommer ju kunna liksom hålla på med våra projekt och allting hela livet. Det är också en plusgrej, för det var ju vi så här, alltså när vi var tillsammans. Då när vi var tillsammans. Alltså en väldigt kort period faktiskt. Fast det, då var det ändå inte uttalat. Vi var så här, vi gjorde så mycket grejer hela tiden. Så vi var inte... Så att vi kände ju varje gång vi också då hade en liten argumentation. Eller ett litet bråk. Jag kan vara en drama queen också. Du också lite grann faktiskt. Då kunde ju vi... Då var det ju att vi bara så här. Men är vi verkligen ett kärlekspar? Det tog ju vi upp egentligen varenda gång. Men sen ville vi så gärna. För att vi tycker så mycket om varandra. Och vi är så kompatibla. Men sen när vi väl liksom bara sa så här, men alltså vad håller vi på med? Det gick väl så pass, alltså vi bara, men nej vi är ju inte kärlekspar. Och då var vi båda helt fine med det. Mm. Det var ju nästan som att det var lättnad för båda oss. Nej men hallå, vad stångar vi huvudet? Det var jätteskönt, så att det var så här, då när vi verkligen tog upp och började prata om det så var ju det var inte, då började vi börja skratta. Alltså för att vi bara, men gud vad härligt. Därför att vi var så rädda också för att förlora alla planer vi hade. Ja men det var det. Det. Då vågar man liksom inte gå in där och ta det sen för att nu har vi de här projekten som vi ska göra och sådär. Så att, men när vi väl började prata om det så kändes det bara så här, men gud vad bra. Då blir också det som vi har tillsammans inte lika skört. Nej, det var väl det vi kände. Vi var alltid rädda för att gör vi slut nu mitt uppe i stundens hetta, då förlorar vi liksom allt. Ja. Det ville vi inte. Nej. Så det här är ju det bästa av alla världar. Ja, verkligen. Ja, så, ja, och som sagt då, för oss är ju inte det här ett smack dramatiskt. Jag förstår ju att det kanske är... Eller varför skulle det vara det för er? Nej, men det blir chockartat när det kanske, eller chock, slut. Ja, eller? Det kanske det är. Det är flera i mitt sammanhang i alla fall som har blivit ledsna för det. Men för mig är det så här, det är en vinst. Det är verkligen en vinst. Men det är för att man tror att man förlorar... Och det, så kan det ju vara. Alltså att familj och sånt förlorar ju... Nu är ju du väldigt involverad i min familj eftersom de bor här. Och det är en familj i Göteborg. Men det är också sånt som förändras kanske när man träffar partners och sånt. Ja, men alltså, och sen har jag inte någon aning om vad som kommer hända när någon av oss liksom, träffar någon partner. Men inte heller hur det känns. Nej, och då tar vi det då. Och vi är också så helt öppna. Alltså verkligen öppna med att... Det kan bli jobbigt även om man inte så här kärleksmässigt känner. Jag känner ju typ att okej, om Linda träffar någon idag, hur kommer det kännas? Jag kanske blir svartsjuk. Inte för att jag liksom vill ha Linda på det sättet, men för att jag är nummer ett i Lindas liv. Eftersom jag kanske är. Det är men, och då, jag får ju liksom, vad är det ljuset? Jo, men man kan bli svartsjuk på liksom ett ändrat fokus. Ja, 100%. Och det är ju så det, och det, och det, men det bästa är att vi kan prata om det i så fall. Alltså vi kan ju prata om allt. Det finns ju ingenting som vi inte pratar om. Nej. Det är väldigt såhär, vi har inga no-goes. Utan vi har alla, liksom, alla spel är öppna alltid. Och sån relation har vi alltid haft. Mm, det har vi. Och det är underbart. Ja, det är faktiskt bra. Och vi kommer bara närmare och närmare varandra. Men sen tror jag apropå det där också du sa med så här att många reagerar på det. Mm. Också då kanske mer i så här heterosfären. Ja, att man reagerar på det. Ingen av mina gayvänner har reagerat. Nej, men det är också typiskt lite heterosfären. För där är man, alltså man, förlåt, men alltså det är så många par som jag känner som stångar huvudet blodigt för att så här hålla ihop deras liksom trygga bubbla. Men det finns ingen kärlek, det finns ingen attraktion. Nej, man har inte legat till 10 år. Mm. Men man vågar inte öppna upp relationen för man är ju liksom jätte så här svartsjuk och vill liksom hålla på sitt... Ja. Ändå. Ja. Eller man är rädd för fria, typ. Nej, men fast man är också för, ja men det är för det sitter ihop med så mycket annat, att man tappar ett sammanhang, man tappar sitt
sin identitet, kanske sitt liv, och att det blir annorlunda, och det är man inte riktigt redo för, så jag kan fatta det också. Men jag menar, men så jag tror att det kan faktiskt, så på riktigt så kan man lära det. Jag tror att med queera communityt så kan man lära sig ganska mycket, för där är det högre i tak på något sätt. Ja, det är för man har tvingats vara det, eftersom man redan är, liksom står på utkanten, man är en minoritet i liksom normsamhället. Då tvingas man att hitta på nya grejer och vara mer tillåtande. Så att ta efter. Do it. Nej men det kommer bli mycket så här, framåt. Ja men precis, framåt nu då så kommer vi att, alltså så här, nu när det är ute och sådär så känns det inte, då känns det mycket enklare också att verkligen berätta vad vi håller på med. För att det är svårt att ibland liksom göra grejer och inte helt och hållet berätta att nej men vi är inget liksom par på det sättet. Så att vi får, är du med? Eller du det är väl till dig jag menar, ja, strunt samma. Men så här, för oss är det här ingen grej, och hoppas inte att det är det för er heller, helt enkelt. Och ställ gärna frågor, alltså om ni har frågor eller undrar över saker. Ja. Och också så här, vi kanske kör en live på söndag. Det kan hända. Ja. Det kan hända att vi kör en live. Och precis. Ja, jag tycker vi bestämmer det. Och sen får vi se vad den här kanalen tar vägen. Alltså vi ska ju fortsätta i samma anda. Ja, men vi kommer fortsätta precis på samma sätt. Fast kanske lite mer autentiskt nu. Och jag tror att eftersom du har börjat fippla med Tinder-appen redan, så ska jag bara hjälpa dig att få in rätt bilder. För att när jag träffade henne, det var ju, alltså, det stämde inte alls överens med den personen du är. Så att, nej. Och sen så, de tjejerna som du träffar, så kommer jag också, kommer ju naturligtvis gå via mig. Jag skojar, jag skämtar. Men det är samma för dig. Och jag har också några grejer som jag tycker att du ska liksom, jag är en ganska bra representant för din framtida. För att jag kommer kunna lägga ett filter på det du säger och gör, alltså vad du egentligen vill satsa med det. Det tror jag faktiskt. Oh my god. Jag är en bra utläsare av Linda. Oh my god. Och vet du vad? Jag kan säga så här då, att vi har lite grejer att jobba med dig också. I din, liksom, hur du presenterar dig och vad som faktiskt är helt sant. Det är inte alltid att det är... Det blir då kommer jag vara den här som är jobbig stora syra. Eller lilla syra kanske blir. Men skitsamma. Vi kommer i alla fall att stötta varandra i ett dejtande framåt. För det vill jag lilla putta ner i baken. Vänta. Okej. Okay. Men det är bra, va? Kul. Nu vaknar Solveig och nu ska vi ut i solen. Hej. Vill du säga hej då? Ja, det vill jag. Ja. Ja. Hej Solveig. God förmiddag. God förmiddag. Hej. Hey. Okej. Okay. Okej. Okay. Bye for so long. Jag var på väg att posta dig. Jag ska. Jag gjorde lite så här också. Det är bara det har jag inget, jag bara ville manifestera, eller det är bara jag vet inte. Okej. Okay. Puss. Hej.